Och välkomna ska ni vara till en helt ny video. Som ni ser på titeln så står det att jag möter Nurmela HD och det stämmer bra. Vi ska möta honom. Han kom in på min stream, han och Jontes HD. Tack så mycket för att ni kom in i min stream, det var väldigt, väldigt kul. Vi hade jävligt nice och Nurmela, jag mötte Nurmela som sagt. Och han byggde även ett lag till mig som jag möter honom med. Och för er som inte var i streamen som vill se mitt lag så kan ni se det nu. Okej, eftersom att jag mötte Dalen senast, om ni inte har sett den så finns det en länk till den i beskrivningen, men i alla fall. Jag mötte Dalen på FIFA sist och den här gången så blir det Nurmela. Så jag tänkte i alla fall jag gör det här till en serie bara, så det, jag tror det kommer bli nice. Så om ni vill se mig möta andra YouTubers, kommentera gärna vilka YouTubers ni vill se mig möta. Så kommer jag försöka ordna det och försöka möta dem. Så kommer det komma upp här på kanalen. Det här är i alla fall avsnitt 2. Som ni kanske redan vet om ni inte har sett den andra, så kan ni se den här beskrivningen. Och kommentera här nere vilken YouTuber slash proffsspelare. Ja, jag sa proffsspelare, jag vet att jag kommer förlora, men jag ska försöka att få in en match mot en pro player. Jag vet inte ifall det kommer gå så bra, men jag ska försöka. Så om ni vill, är taggade på det och vill se mer av den här serien, så tumma upp eller kommentera gärna här nere vad ni tycker om den här serien, om jag ska fortsätta eller inte. Varför håller jag armarna så här? Ja, skitsamma. Men i alla fall, vi hoppar in i videon, så ses vi efteråt i alla fall. Just det, förresten, innan vi kör igång, kommentera gärna vem ni tror vinner. Nu här nere. Scrolla ner, kommentera. Nu kör vi. Skitsamma, i alla fall, vi ska möta Nurmela nu, så vi kör igång. Hoppas att vi vinner den här matchen i alla fall. Nu kör vi. Dra oss hörlurarna. Här ser vi hans lag. Jävlar, vilket saftigt lag han har. Anfallaren där, han är nästan likadant lag som mig. Nästan. Det var han som byggde laget åt mig. I alla fall, vi kör igång nu, kom igen nu. Första matchen med det här laget, vi får se hur det känns. Så hoppas att det spelar bra fotboll nu bara. Nej, nu pressade jag upp med min vänsterback. Så ja, sen bara ta en touch dit. Kom igen. Nej. Bra Musa. Så jag kommer. Martial. Nej, för fan. William. Oh. Kom igen Musa. Nej, fan. Retur. Kom igen. Fan alltså. Ut målvakt. Chippar du? Ja, det gör du. Uff. Vilken räddning av Butlen, han är helt förstörd den killen. Han kör en FIFA 16 variant. Han kör FIFA 16 variant, den funkar nästan. Kom igen, ut på honom. Det är straff. Det är typ precis på linjen. Ja, det är det. Alltså, hans anfallare är så svettig och bra och vi vet inte vad. Det var snyggt spel av honom och snyggt mål. Kom igen! Matic, jag mål då! Kom igen nu. Den här Sanchez går in som vanligt. Nu kör vi. Kanté, nej men varför passar du dit? Jag råkar passa till fel spelare, jag ska inte passa till William eller vad fan han heter, William. Så var helt fri på högerkanten. Så kom igen nu. Alltså Smalling stoppade. What? Alltså vad fan var det där? Han bara stannade, slutade springa. Kollade du på Simon? Ja det. Fast inte på alla. Kolla på KSI, Miniminter. Tobe Gisele ibland. Bazinga ibland. Alltså. Oh my god. Fan vad dåligt spel av mig. Men han spelar riktigt bra så herregud. Division 1 är han på. Så ja, kom igen. Han failade med sin tackling. Nu kommer, eller med sin. Fint. Kom igen. Kontringen. Kom igen. Såja. Martial. 2-1. Kom igen nu. Comeback. Kan vi ha en comeback? Kom igen nu.
64 minuten jag får mål på. Kolla vilket fint mål. Oj, oj, oj. Var det så här glid? Oh my god, vilket... Oh. Så jävla tur jag har just nu. Okej, okay, vad håller jag på med just nu med passningarna? Vad är det för passningar jag gör? Åh, hur snyggt det var. Nej, nu är det mål. Kom igen, Mosa, kom igen. Så ja. Titta hur öppet jag har det här just nu. Kom igen, 19 minuten. William, andra stolpen. Nej! Oh my god, nu kommer Martial 3. Oh. Nej. Nej men. Fint, var det sagt. Ja, det är slut. Matchen är slut. Ingen är det nu, kom igen. Kör sista, kom igen. Snälla sista chansen. Snälla sista chansen, domar. Snälla sista chansen. Men jag har ju... Du kan inte blåsa av där, domar. Snälla. Det var riktigt bra match. Riktigt bra match faktiskt. Jävligt jämn. Fast alltså här, nej, inte riktigt jämn. Nej, vad fan säger jag. Det var inte alls jämn match. Han var mycket bättre än mig. Ni ser på statsen själva. Ni får se på statsen. 2-1 blev det okej, men han förtjänade verkligen vinna. Ja. 11 skott, jag har 7. Han har 7 på mål, jag har 4. GG. Precis. Bra match. Riktigt bra match. Typ bara fortsätt. Och sen... Bara stopp recording lite. Ja, ni ser 2-1 förlust mot Nurmela. Jag är stolt att jag släppte in mer mål än vad jag gjorde faktiskt. Och där är videon slut. Jag vill bara tacka Nurmela och Jontes HD för att de kom in på kanalen. Eller på min livestream sist. Och jag vill bara tacka extremt mycket. Glöm inte att prenumerera på Nurmela om ni inte redan gör det. Länk till hans kanal finns i beskrivningen. Jag tror många av er redan gör det. Men om du inte gör det så kan du jättegärna gå in på hans kanal och prenumerera på honom. Gå in på hans videos, gilla dem och allting sånt. Så ses vi i nästa video. Ha det!